Och så är det här byggs det i samma som trallen. Den här snygga gråa. Jo, men det här är ju organen som man lägger ut ett tag. Men visst är det fint? Ja, det blir skitsnyggt. Men virket är inte grått från början, utan det åldras ju med den behandling, den organiska behandling som är gjord, så kommer det efter ett år. Och kan man köpa grått virke från början, så tror jag det är inte lika miljövänligt som det här. Jag valde att klä in en formplyta.